Hallå och välkomna tillbaka till en ny video. Och dagens video är faktiskt på den här bilen. Jag har ju redan introducerat den för er, men jag tänkte att det skulle vara en första mek-video på den här. Och vad ska den handla om? Bevisventilation tänkte jag. PCV som den också heter. Det är ju allmänt känt att de här brukar ventilera rätt så bra. Och sätta igen den här bevisventilationen. Så kallade oljefällan blir full. Och då ventilerar de väldigt mycket. Och med det tenderar då att man trycker sönder packningar i motorn. Och den här fällan är bytt på den här bilen dock. Ska jag säga. Men det jag har märkt på många videos där ute. Är att. För nu när jag har köpt den här bilen. Så har jag ju kollat på väldigt många videos. 850 videos. Och då har jag märkt att de här som gör det här PCV-testet då, hur man ska kontrollera om bevisventilationen är igensatt eller inte. Då sätter man dit en handske ovanför hålet där oljelocket sitter då på motorn. Och tätar den med något bundband eller någonting och startar bilen. Och så ser man då om handsken blåses upp eller om den blir sugande då, man säger. Och det jag har märkt är att många inte förklarar också att bilen måste vara i arbetstemperatur för att få korrekt värde. För är den inte det så kommer den med största sannolikhet att blåsa upp handsken. Och då tror man att den är igensatt den här oljefällan. Jag tänker att i och med att den är bytt oljefällan på denna och bilen är helt kall. Så ska jag visa er hur det ser ut när bilen är kall och den startar. Och när den är kontra varm så ska ni få se skillnad. Så jag misstänker att många där ute gör faktiskt fel att de kollar det här och så tycker de att bilen ventilerar och så blir de oroliga och så byts den här fällan eller liksom rivs ner. Men det är så mycket jobb med det här så jag tänkte att jag skulle spara det på några kanske och prova göra det här på korrekt väg först och se vad ni får för resultat. Så jag tänkte att jag kan visa här, nu har jag ju gjort det här på min bil här. Jag har satt dit en sån här handske och dratt åt med bundband. Bilen med, men motorn är helt kall nu. Så att jag tänker ställa upp kameran här och starta den här nu så ska ni få se vad som händer. Jag misstänker som så att handsken förmodligen faktiskt kommer att blåsas upp lite grann. Och att det inte är något undertryck när den är kall. Så ska vi se vad som händer. Som ni ser, om ni hör mig någonting så ser man ju där att handsken är ganska uppblåst där. Nu tänkte jag att jag skulle låta den bli varm, bilen i arbetstemperatur. Låta den gå kanske i 10 minuter och så ska jag göra om det här testet så ska vi se hur det blir då. Ja, nu ska vi se här. Ni ser kanske dåligt. Men det är en lampa, instrumentlampa som är trasig. Men nu är det halvtemperatur. Eller bilen är i arbetstemperatur som det heter. Och ska vi starta och se hur det ser ut nu istället. Gå ut och kolla det ska vi se. Som ni ser där så är det ju inget tryck alls utan handsken faller hela tiden. Men när den var kall då står den upprätt och det var fullt med tryck i den.
Ja. Här ser ni. Som sagt, kolla först alltid när bilen. Nu ser man verkligen att han att det är undertryckt där. Det sus in där istället. Kolla att det är bilen är i arbetstemperatur innan. Varmkör den gärna innan ni gör det här testet och kolla och se. Som sagt, jag kan ju inte garantera nu att ja, att det här är exakt så man gör för att få dem rätta, men så har jag förstått i alla fall att bilen ska vara varm och i arbetstemperatur. Sen finns det även en slang till här nere som går till luftburken som man kan lura sig på. Den kan man också titta på. Jag ska se om jag kan filma om ni ser där nere. Nu ska ni få se här på slangen när jag nyper den. Det kan vara så att den vakuumslangen är trasig. Och är den del eller inte ansluten ska ni få se. Kolla nu när jag nyper den. Kolla vad som händer med handsken. Ser ni? Och så släpper jag här. Och det kan också vara en sån enkel grej att titta först. Titta så inte det är den här slangen längst ner där. Att den inte är trasig. Eller att den inte är på helt enkelt där. Många gånger kan det vara så enkelt att den är, som sagt, inte ansluten. Och då får man också, som ni såg där, samma symptom att handsken står upprätt. Där fick ni två, nu håller jag en trea här, men två saker hur ni kan kolla om vevhusen är täppt eller fungerar. Som jag sa, glöm inte den där lilla slangen som går ner turbon med från luftfiltret, för att är den inte ansluten eller vakuumslangen trasig så kommer man att få samma fenomen. Så väldigt enkelt att titta och säkert många som missar den och så ger man sig på att byta. Som jag också ska nämna kanske att man får ta det lite liksom att jag kan inte garantera bara för att allt det här fungerar som jag visade att den inte är täppt vevhusen, utan det får ni ändå ta ställning till själva. Men det är i alla fall ett sätt att kontrollera. Det är så man gör. Vill jag minnas. Ja, jag hoppas ni gillar den här videon och att det hjälper några, någon kanske där ute. Och gör ni det så lägg gärna en prenumeration också. En like och skriv en kommentar vad ni tror och tycker och så vidare. Plus så syns vi igen i nästa video. På återseende.